Gry Forssells besked om framtiden, öppen för det. Nu berättar Gry Forssell om det som alla undrat. Ända sedan mitten av 1990-talet har Gry Forssell både hörts i radio och synts på TV. Hon började sin karriär på TV4 och i Sveriges Radio, innan hon 2004 blev programledare för Mix Megapol. Där leder hon morgonprogrammet Gry Forssell med vänner tillsammans med Jakob Ökvist och Carolina Widerström. Jag jobbar ju 06.00-10.00 varje morgon. Jag har gjort det i 20 år och att jag klarar det. Att jag tycker det är så roligt. Det är jag stolt över, sa Gry Forssell till Svensk Dam i april. Forssell trivs fortfarande väldigt bra på sitt jobb och tycker att det har blivit mycket roligare och smidigare de senaste åren. Efter pandemin har hela den här digitaliseringsprocessen gått mycket fortare. Förut har jag varit så fast i Stockholm, men nu är det mycket mer öppet att man kan sända från annan ort. Det är också roligt, det vet man aldrig vad det kan bli, säger hon. Gry Forssells besked om framtiden. De senaste åren har Gry Forssell inte synts lika mycket i våra TV-apparater. Men förra året var ett undantag då hon dök upp i SVT:s På spåret tillsammans med kollegan Jonas Rodiner. Och nu kommer du att återvända till TV-programmet för ytterligare en säsong. Det känns jättekul att få vara med igen. Vi hade jätteroligt förra året även om det var skitläskigt. Det är det läskigaste jag har gjort. Många förknippar säkert Gry Forssell med program som Körslaget och Sommarkrysset på TV4. Men att återvända till kanalen är inget hon planerar just nu. Jag behöver inte vara med på TV bara för att vara med på TV. För bekräftelsen skulle behöver jag inte göra det. Bekräftelse får jag så att det räcker, säger Gry Forssell till Svensk Dam. Däremot skulle hon inte tacka nej om rätt idé dök upp. Jag behöver inte vara med på TV bara för att vara med på TV. Skulle världens roligaste programidé dyka upp och det skulle timma perfekt med radion och allting, så är jag absolut öppen för det. TV